you gonna get out of here? In a while. I gotta get back. I love you, Mama! I love you too, baby! När kommer du ut härifrån, pappa? Det kan dröja. Jag måste tillbaka nu. Jag älskar dig, pappa. Jag älskar dig också, gumman. Räkna ut din städkostnad på hemmiljö.se.